Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመጽንዕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ሎም ድማ ከም ትኩል ጊዜ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና. Och idag har vi kommit med det levande ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም እንካፈሎ ቃል ከም አምላኽ መንባር ድብል እዩ. Och dagens ord det är lev som Gud. ከም አምላኽ መንባር. Lev som Gud. ሪኹም ብሩኻት እግዚአብሔር አምላኽ ካፍታ ሓደ ኣብ ምድሪ አባና ኽሪኦ ዝደልዮ ከምኡ ክንነብር ይደልየና እዩ. Och här ser vi en av de sakerna som Gud vill se i våra liv, det är att vi lever som honom här på jorden. ምኽንያቱ በአምሳሉ ስለዝፈጠረና. Det är för att han har skapat oss till hans avbild. መጽሐፍ ቅዱስ ዘፍጥረት ምዕራፍ 1 I första Moseboken kapitel 1 vers 26 ከም ዝብል አምላኽ ከኣ ብመልክዕናን ከም ምስልናን ሰብ ንግበር ተቕሲ 26 ብመልክዕናን ብምስልናን ሰብ ንግበር ንዓሳ ባሕርን ንዕዋፍ ሰማይን ንእንስሳ ንብዘላ ምድሪ ኣብ ምድሪ ለመምን ዝብል ኩሉ ለመምታን ይግዝኡ በለ አምላኽ ድማ ብመልክዑ ሰብ ፈጠረ ብመልክዕ አምላኽ ፈጠሮ ተባዕታይን አንስታይን ጌሩ ድማ ፈጠሮ. Och i vers 26 står det så här. Gud sade, låt oss göra människor till vår avbild, lika oss. Det ska råda över havets fiskar och himlens fåglar, över boskapsdjuren och hela jorden och alla kräldjur som rör sig på jorden. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. ሪኹም እግዚአብሔር አምላክ ፈጥረና ሆሎ በመልክዑን ከም አምሳሉን ይፈጥሩና. Så när Gud fadern skapade oss, han skapade oss till hans avbild. እቲ መልክዑ ስለ ባህሪ ክዛረብ ከሎ እቲ አምሳል ግን ከምታ አምላኽ ዝነብሮ ናብራ ንኽነብር ተፈጢርና ኢና ማለት እዩ. Det att bli skapad till hans liknelse, det är att leva så som han lever. አምላኽ ከመይ ይዝነብር? Hur är det Gud lever? አምላኽ ከመይ ይዝነብር? På vilket sätt är han lever? አምላኽ ገዛ እዩ. Gud är en regerare. ብምንም ነገር ግን አይግዛን እዩ. Men han blir inte ägd av någonting. ብምስለ አምላኽ ስለዝተፈጠርና Eftersom vi skapade till Guds avbild. ኣብ ህይወት ምንም ነገር ክገዝአና ፈቃድ አምላኽ አይኮነን. I livet att någonting ska äga oss, det är inte Guds vilja. አምላኽ ሕማም አይገዝኦን እዩ. Sjukdom kan inte äga Gud. ብምስሉ ስለዝፈጠረኪ ንሕማም ተገዛኢት ጌሩ ይፈጥረክ. Eftersom du är skapad av hans avbild, han har inte skapat dig att du ska regeras av sjukdom. አምላኽ ጸልማት አይገዝኦን እዩ. Mörkret kan inte regera över Gud. ብምስሉ ስለዝፈጠረካ እግዚአብሔር በጸልማት ክትገዛእ አይደልየካን እዩ. Eftersom han har skapat dig till hans avbild så vill han inte att mörkret ska regera över dig. አምላኽ ጭንቀት አይገዝኦን እዩ. Och ångest kan inte regera över Gud. ብምስለ አምላኽ ስለዝተፈጠርካ ጭንቀት ክገዝአካ ፈቃዱ ይኮነን. Och eftersom du är skapad till hans avbild så är det inte hans vilja att ångest ska regera över dig. እስከ ሎሚ ኸምኡ ኢልኩም ሕሰቡ. Så tänk på det idag. ብምስሉ ስለዝተፈጠርኩ ምንም ነገር ክገዝአኒ አይገድፎን የህይወት ሆኖ. Börja tänk och meditera på det idag. Eftersom jag är skapad till hans avbild så ska inte någonting äga mig. ከም ምስለ አምላኽ ስለዝተገበርኩ ምንም ነገር ክመልከኒ ኣብ ህይወት ኣይፍቅድን እዩ. Eftersom jag är skapad och född till hans avbild så ska jag inte tillåta någonting äga och regera över mig. ኣብ አምላኽ ፍርሒ የለን. I Gud finns det inte rädsla. ኣባኹም ፍርሒ ሁሉ ፈቃድ አምላኽ አይኮነን. Så att rädsla ska finnas i dig, det är inte Guds vilja. ምክንያቱ ከም ምስሉ ኢኹም ተፈጢርኩም. Och det är för att du är skapad i hans avbild. ብፍርሒ ክትመላለሱ ይግብአኩምን እዩ. Det är inte rätt att ni ska vandra i rädsla och ångest. ሎሚ ተቢዕኩም ተዛረቡ. Så var frimodiga idag och tala. ኣነ ብመልክዑን ከም ምስሉን ተፈጢረ እሞ አምላኸይ ከም ዘይፈርሕ ፍጹም አይፈርሕን ይብሉ. Så börja proklamera, åh min Gud, jag är skapad i din avbild och liknelse. Rädsla ska inte regera över mig. እግዚአብሔር አምላኽ ግሩም ዝኾነ አማሓዳሪ እዩ. Gud, vår himmelska fader, han styr allt på det bästa sätt. ንኹሉ ዝፈጠሮሲ ብዘገርም መንገዲ ይደማሓድሮ. Allt som han har skapat, han regerar över det på det rätta sätt. ከም ምስሉ ስለዝተፈጠርኪ ካብ ገዛእ ርእስኺ ጀሚርኪ ካብ ገዛእ ርእስኻ ጀሚርካ ጽቡቅ ጌርኩም ንህይወት ተኸናኸሉዋ. Så eftersom ni är skapade i hans avbild så börja regera allt som är ert på det rätta sätt, inklusive dig själv. ነቲ ዝሃበኩም እግዚአብሔር ጊዜ ጽቡቅ ጌርና ነማሓድሮ. Låt oss förvalta den tiden som Gud har gett oss på den bästa sätt. ምክንያቱ እግዚአብሔር ግሩም አማሓዳሪ እሞ ንሕና ከዓ ግሩማት አማሓደርቲ ኢና. Och det är för att Gud fader, han är en av de excellenta som regerar och tar över det han har skapat på det bästa sättet. Så låt oss göra samma. ንቤትኩም ንቤትክን ንሓዳርኩም ንኣገልግሎትኩም ንኹሉ ኣብ ኢድኩም ዝኣተው ብዝበለጸ መንገዲ ጌርኩም ኣማሓድሮ. Så allt som kommer in i era liv, er äktenskap, era tjänst, er affär, vad än det är, att förvalta det på det bästa sätt. ምክንያቱ ከም ምስለ አምላኽ ኢኹም ተፈጢርኩም. Och det är för att ni är skapade till Guds avbild.
ريخم بروخات كمسلو مفتعركم كردأكم انت جميرو أكايداكم كله غير كجمري. Så mina syskon, när ni börjar förstå att ni skapade till hans avbild, då kommer ni börja se era liv och börja leva i det. እግዚአብሔር መላኽ ከም ዝኾነ ንስኹም መላእኽቲ ኢኹም Eftersom Gud är en regerare så är ni också regerare. እግዚአብሔር ሰዓሪ ከም ዝኾነ ንስኹም ሰዓርቲ ኢኹም Eftersom Gud är segrare så är ni också segrare. ስለዚ ሎሚ መሰልኩም ተጠቀሙሉ Så använd det som ni har rätt till idag. ኣምላኽ ዘይኮኖ ኣይትኾኑውን ኢኹም Allt som Gud inte är så kommer ni inte heller vara det. ስለዚ ኣብ ህይወትኩም ዘሎ ማንም ዘይትኽክል ነገር ተዛረቡ ኣፍኩም ኣውፂኹም ኖ ኣነ ከም ምስሉ ዝተፈጠርኩ ሰብየ እዚ ነገር ኣባይ ኣይሰርሕን ይደጊሙ በሉ Så allt som ni ser i era liv som inte är rätt, så börja proklamera och tala ut över det och säg det här ska inte fortsätta fungera på grund av att jag är skapad av Guds avbild. ንሱ ይቕረ ባህሊ ይቕረበሉ Eftersom Gud förlåter så förlåt ni också. ንሱ ፍቃሪ ኣፍቅሩ Eftersom Gud är kärleksfull, han älskar ni också. ኣብኡ ተንኮል የለን ኣባና ተንኮል ኣይሃሉ I honom finns det häxat verk, så använd inte sådana hyckleri. ከም ምስሊ ኣምላኽ ተፈጢርና ኢና ከምኡ ከዓ ክንነብር ኢና Eftersom vi skapade i Guds avbild och det är på det sättet vi ska leva också. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.